Det är mycket musik i den här filmen, Sam. Det är en väldigt musikfokuserad film, Sebbe. Ja, det är det. Men det är inte så mycket musik att det är en musikal. Nej, det är det inte. Det är så nära man kan komma utan att det blir en musikal. Ja. Så var inte rädda ni som inte gillar musikaler. Nej. Kom. Sinners är skriven och regisserad av Ryan Coogler. Och i huvudrollen ser vi Michael B. Jordan gånger 2. Tvillingarna Smoke och Stack återvänder till sin hemstad och tänker starta upp en klubb, men det går inte riktigt som planerat. För de som finns där ute som har hört namnet Ludwig Göransson så är det ju Our Boy, Our Man in Amsterdam, som vunnit en Oscar för sin musik. Och i det här fallet så är han med och gör musiken också. Men han är även med som exekutiv producent här. Så Our Boy is stepping up in the world. Han har jobbat med Ryan Coogler tidigare i Creed och i Black Panther. Så de är homies. Det är en snubbe från Sverige. En vit snubbe från Sverige. Och han liksom gjort musiken till väldigt svart afroamerikanska filmer. Och i det här fallet så är det typ den mest afroamerikanska filmen musikmässigt som du kan föreställa dig. Snubben är ett geni. Han har förståelse för musik på ett sätt som är så här, det går utanför en normal persons sinne. Michael B. Jordan spelar tvillingar i den här filmen. Jag var lite avig mot det. Och till en början så var det lite svårt för mig att anpassa mig när de stod bredvid varandra. Väldigt snyggt gjort, säger ingenting om. Men när de delade på sig, då var det så tydligt att de var olika karaktärer. Och jag tycker Michael B. Jordan gör en bra två bra roller här. Ja. Han spelar ju två bröder som är kriminella och tillbaka från Chicago. Det får inte säljas sprit här i 30-talets USA. Och det vill ju de göra. Men de vill ju öppna upp en klubb för det. Och det ska bli massa musik och en jävla massa dricka från alla möjliga olika delar av världen. Så det här ska bli så skoj. Och det är på väg att bli väldigt bra. De har ju plan som är riktigt, riktigt grym. Ja, de hittar massa både knasiga och roliga och intressanta och djupa personer. Så att de har ett team med sig. Om man inte vet någonting om den här filmen så kan det ju vissa saker som händer i filmen förvåna en. Det finns i trailers. Det är inte så att det blir en överraskning för de som har sett trailers. Men jag tänkte bara slänga ut frågan här. Är det någon där ute som kommer ihåg filmen From Dusk Till Dawn? Gör du? Ja, gud ja. Jag kollade på den väldigt mycket när jag var liten. Och för mig var det väldigt mycket så här, hur kan en film börja på det här sättet för att sen avslutas på det här sättet? Och vara bra. Hur? Och det här filmen påminner om From Dusk Till Dawn. Ja. Och det är ju någonting man måste acceptera när man ger sig in i filmen. Att den kommer ta en vändning som liksom går bort från det vanliga. Den mänskliga historien, liksom hur det var i USA i början på 1900-talet. Det kommer vampyrer. Ja, i From Dusk Till Dawn, då har den en mer klockren direkt vändning. Så att den första delen är regisserad av Quentin Tarantino och den andra delen är regisserad av Robert Rodriguez. Så att de liksom slog ihop två filmer fast med liksom samma karaktärer. Den har den grejen. Här har de ju verkligen den som en inspiration. Ja. Men övergången är lite mjukare. Början på filmen, hela uppbyggnaden till att den här klubben ska öppnas, det tyckte jag var jättebra. Alltså för mig, det var toppen, var jättebra skådespelarinsatser. Jag vill ge en shoutout också till en skådespelare som heter Delroy Lindo, som man oftast inte vet namnet på, men man känner igen ansiktet på. Han gör en väldigt bra roll i den här filmen. Jag älskade första delen också, men jag satt också och tänkte så här, gud vad länge de håller på och stannar i den här världen och presenterar oss för karaktärer. Och nu får de fan börja suga blod. Jag vet ju att vändningen kommer. Jag vet ju att eventuellt alla de här karaktärerna bara kommer bli blodhögar om en liten stund. Så här, jag vet att jag inte behöver investera i dem. Nej. Jag tycker inte att då vampyrdelen, sista delen som ändå är typ en timma lång, att den var berättigad och tillräckligt underhållande och rolig. Jag har full förståelse för det. Jag tycker också att den andra delen var snäppet sämre än den första delen. Den första delen var fenomenal. Liksom. Det som jag tycker räddar andra delen, det är att musiken fortsätter. Det finns fortfarande musikinslag och framförallt när då vampyrerna dyker upp att det sker också en vändning i musiktyp. Genre och kultur som också sätter typ det gamla vita mot det gamla svarta och det tycker jag var jävligt snyggt gjort. Det är en välgjord film. Alltså skådespelarna, det är snyggt foto, det är bra musik och allting. Men jag tyckte att den drog lite och jag tycker att så här, vampyrerna var inte skrämmande eller intressanta eller roliga. Det fanns fragment av det, men jag ser fortfarande From Dusk Till Dawn som så den här, jag tycker den slår den här
gånger 10. Men det är också nostalgiska anledningar. Visst, det här kanske säger en hel del om årets filmer hittills. Men för mig är det här min bästa filmupplevelse i år. Jag tycker att det här är toppen. Vilket jävla hantverk filmen är ändå för mig. Det här är otroligt imponerande både från skådespelarhåll, produktionshåll. Vi är helt övertygade om att vi är i början på 1900-talet i USA. Absolut. Och musiken, det är liksom... Jag tror att han kommer få en Oscar till, Ludwig. Garanterat en nominering för den här filmen. Och jag hoppas att han vinner, för att det här var för mig helt fenomenalt. Sen så får vi se i slutet på året om den verkligen är kvar där uppe bland de bästa filmerna jag har sett i år. Ryan Coogler har sagt så här att han ville göra en full komplett måltid. Det är den upplevelsen han vill ge. Och det tycker jag han har lyckats med. För att det är så mycket av allt. Ja. Och ibland kan det kännas som så här, nej, jag kanske borde ha valt den där efterrätten istället för den. Det är inte klockrent. Det tycker jag tyvärr inte. Men så här, jag är mätt. Och jag är liksom så, men det var bra. Men inte heller så här, men dit ska jag gå och käka igen. Nej, jag vill verkligen käka igen på det här stället. Jag ska bara säga en liten hemlighet. Sebbe har rätt att den drar lite grann någonstans där i mitten. Det gör den. Men från dusk till dawn, den är ju en hel dag på McDonald's typ. Ja, då kräks du efter. För att du har ätit för mycket. Exakt. Och om ni har den bilden i huvudet så kan ni lika gärna trycka på prenumerera på vår kanal. Tack för att ni tittade och vi ser fram emot att snacka mer film igen framöver. Shoutout till Ludda.